You try to change me in every way. Always talking about the way I should behave. Don't do this. Hej, vi är Fs. Idag så tänkte vi köra fem snabba. Yes. Kör vi. Lyssnar du hellre på musik i hörlurar än högtalare? Alltså jag lyssnar hellre i högtalare. Högtalare? Ja. Yes. Beskriv din perfekta sommarkväll. Bra väder, härligt umgänge och god dricka. Ja, alltså jag tänker typ så här grillkväll, så här solnedgång och familjevänner typ. Om du fick välja vilken artist som helst att göra en låt med, vem hade du valt? Ja, typ Astrid S eller Sara Larsson tror jag. De är coola. Det hade passat oss lite, alltså rent sångmässigt. Har du en secret talent? Oj. Jag kan ju skaka mina ögon jättesnabbt. Alltså när jag fokuserar så bara tarr. Men det är inte så coolt. Du då? Jo, men det är en secret talent. Ja. Jag tror inte jag har någon. Eller jag har aldrig tänkt på det. Nej. Okej. Okay. Vilken är din absoluta favoritfilm? Min är Call Me By Your Name eller 10 Things I Hate About You. Ja, min är nog den här The Holiday, alltså den här julfilmen. Någon drar till en stuga. Alltså, ja, den är så bra. Den är så bra. Titta på den. I'm staying near.